Jag har nu kört igång Flash och tänkte visa hur vi går tillväga för att skriva in vår ActionScript-kod. För det går vi in på Window och Actions. Då får vi upp en enkel texteditor som är den vi använder när vi skriver in vår ActionScript-kod. Om vi då tittar det här fönstret så finns det ett antal olika delar som kan vara intressanta. Den här stora vita ytan är själva arbetsytan där vi skriver vår kod. Vi har lite grann genvägar här där vi kan hitta ett antal olika kommandon och de är väldigt många. Vi kommer bara att hinna gå in på ett fåtal av dem. Här nere har vi en liten genomgång av vad som finns i scenen. Var har vi vårt ActionScript och så vidare. Och här nere har vi vart vår ActionScript befinner sig någonstans. Det är så att varje ActionScript-kod finns på ett visst lager och på en viss bildruta, på en viss frame i Flash. Vilket lager de befinner sig på är inte lika känsligt. Däremot så är det viktigt att hålla reda på vilken bildruta min ActionScript-kod ligger på. Jag har gjort en väldigt enkel Flash-scen som jag tänkte använda för att visa lite grann enkla principer när det gäller ActionScriptning. Först om vi tittar här nere på tidslinjen så har jag lagt det i två lager just nu. På det här undre lagret så har jag min lilla låda som rör sig genom scenen så här. Och den kan döpa till box. Och sen har jag ett annat lager här. Och det tänkte jag faktiskt skriva döpa till ActionScript. Och sen har jag det här lagret till all min ActionScript. Och det är en ganska bra vana att ta att lägga all sin kod på ett specifikt lager. För då blir det lite grann mer organiserat i Flash-scenen. Och nu tänkte jag gå till slut-keyframen här. Jag öppnar min actions-lista. Eller actions-editor, förlåt. Och så ska jag skriva ett mycket, mycket enkelt actions-script-kommando. Jag ska skriva stopp. Ni ser här att det jag skrev hade en viss speciell form. Har ni hållit på med JavaScript eller annan programmering tidigare så känner ni igen det här väldigt enkelt. Stopp är själva kommandot. I princip alla kommandon måste efterföljas av en parentes. Och vi kommer att ha användning för den lite grann senare, men just nu så ska den bara finnas där. Och sen avslutar man alla kommandon med ett semikolon. För det visar att nu så är det här kommandot klart. Nu vill jag ha ett, antingen är jag helt klar eller så kommer det ett nytt kommando här efteråt. Men just nu är det stopp allt vi skriver. Jag fäller ihop den här editorn igen. Och så tittar jag närmare på keyframen här nere. Och då ser ni att det står ett A på den. Och det visar att på den här keyframen har nu skrivit ActionScript. Så går jag och ställer mig här borta och öppnar min lista. Så ser jag ingenting i min ActionScript-ruta. Men går jag till frame 20. Då ser jag min kod som jag har skrivit. Om jag ändrar om här lite grann så ser vi också att min current selection är det där min pekare står. Och här under scene 1 så visar den vart det finns ActionScript någonstans. Så klickar jag på den just nu så hoppar jag dit. Och då syns också min ActionScript-kod.